lite för dålig första mellantid att det här ska vara ett seriöst försök att ta ledningen. Och så han åkte ganska många varv från nu, så det blir lite bättre i alla fall. En långa stiltar överlag då var han ute. Den som kommer är ju klart lägre på de flesta andra banor. Jag tror att det är 1,66. Ja. Och det gör ju att man utan att bli überfull med bensin och kan göra rätt många varvar när man är ute. Absolut. Han blir rätt över med mer än 130 liter här på ett race. 1,66 liter per varv alltså. Och 10 kilo ganska här kostar dig 3 timmar ganska exakt. 4100 år. Riktigt exakt. Hamilton har 20 upp till första mellantiden, 23 på Räikkönen, 22 på Fernando Alonso. Nu har vi Felipe Massa på väg fram i första mellantiden också. Hamilton gör personbästa på mittsektorn. Nu ser det bättre ut för dritten då. Här har vi Massa 20-18. Inbromsningen till Mirabeau är inte heller att leka med, för även där har du en puckel mitt på som är svår att komma över. Det gäller att annars inträffar det väl tajmar det fel. Jag vill passera bilen på rätt läge om puckeln. Där ser jag att han hade lite för mycket vikt på sidan. Den fick inte lugna ner så stabilisera.